Hej och välkomna till den sista gametimen för den här julen. Jag hoppas ni, såväl som jag, har blivit tillfredsställda utav denna serie. Snart så ska jag bege mig iväg och tomta på ett dagis. Något jag inte är jättestolt över, men jag kan ju trösta mig med att det är inte jul varje år. Ja, vi vill i alla fall önska er en riktigt god jul, så ska jag lämna över till Johan och Ola. Du får en 10 om du visar kuken. Nej! Jo, för fan. Jävla. Ja, deras huvuden är avhuggna och ligger i stan. Vad är det för åldersgräns på det här spelet? Idag ska vi spela Kaspar i Nidendalen från 2001. Egentligen skulle vi spelat Mysteriet på Greveholm. Men vi fick inte det att fungera. Så det får bli detta nu. Och detta är en julkalender som jag inte har så stora minnen av. Jag vet inte hur det är med dig, Ola. Jag har spelat spelet lite, men jag har inte kollat så mycket på själva kalendern. Ja, okej. Nej, men så vi köttar igång nu. Gå igenom kring och utforska Nudedalen. Det är en vacker plats. Om du har lite att göra, klicka då på mig. Åh, oh, nej! Vi måste göra vår by fin till jul. Du måste göra byn fin, för jag kan inte, för jag ska sitta här och tälja. Det känns som Diablo all over again. Fru Grud hette hon. Grud. Grud där. Fan vad du läser bra. Är det du eller jag som ska bli svenska lärare här? Nej, det är det tyska bandet Kraftwerk. Woo! Jävlar! Man ska akta sig på pressen när man är en liten pojke. Varför har han en sån här gloria? Han är död. Ja. Varför har prästen en gloria? Va? Pröva en vokal. Jajamän. Ah, jag kan inte det. Fiol. Bra jobbat! Yes! Ah, det är nice. Det var säkert någon där som gissade direkt när vi började spela. Bara, ja, jag ser ju att det är fiol, va? Jag har ingen plogbil här. Men nu när du har spaden så har vi löst hela snöproblemet. Han ska skotta all jävla snö i den här jävla byn. Jag tycker att du är jätteduktig. Vilken bekräftelse. Lite ström skulle sitta fint. 230 volt rakt in i pattarna på. Va? Har han patta? Ja, alla gamlingar har bröst, det vet du väl. Jaha. De sunknar ihop. Kommer det mjölk ur dem om man... Ja, om man klämmer tillräckligt länge. Och nu har vi skrivit in koden och nu har massa saker hänt i den här Nudodalen. Vi letar upp spel nummer ett. Nej, han hoppar, kolla. Oj. Oh. Han är en jävla kängru ju. Du bara skit. Nej. Du klarar det fan. Nej fan. I det här spelet använder du musen. Synd att det inte är flickor. Är det memory? Men vad svårt. Va? Det är precis som om man hade lagt det på baksidan. Bara, ja. Åh, detta var lätt. Det kanske blir svårare nästa gång. Yeah! Jävla freakshow. Bra gjort. Nej för fan, vi skiter detta. Ja, det var för många. Nej, nu skiter vi. Nu ska du fånga en abborre, en lax. Nej, en delfin, va? Och. Nej, hammarhajen. Åh, oh, vad äcklig. Oh. Mycket bra. En delfin, va? Men du ska ju fånga en abborre, inte en jäkla. Är det en abborre? Ja. Jag fick upp en sån en gång. Yeah! Yeah! Fan, vad han är våldsam. Han hade vågat simma i deras vatten. Det är som Zelda. Ja, fast detta är bättre. Helvete! Nej! Detta är fan läskigt. Han ser inte mig heller. Det var någon som gick där. Du är upptäckt. Nej, han stod alltså äckligt länge också. Den går det bättre än han visslade, förstår du. Va? Om han hade visslat hade han blivit upptäckt. Ja. Sitt
ser du vilken sak som jag har tagit fram? Mm. En sån Baloo, han kommer här igen. Nu sticker vi. Nu ska jag ta hjärtat. Man kan kalla det konst också. Da. Kuk. Va? Vad sa han? Sa han kuk? Kuk. När blir han asiat? Kuk. Och justera medarna. Oh. Ja, för det var medarna, det var fel. Okay. Jag fanns att det var ett jävla stup. Jag kunde hoppa det. Yes! Wow. Nice. Ja, elvan. Elvan. Ser någon av er elvan? Ja. Så berätta det för oss så vi kan komma vidare. Där är den. Herregud. Var är otorna när man behöver honom? Nej, inte den. Vi får ju skitdåliga delar. Det är som när man letar efter Lego. Det är som Bioshock detta. Ja. Solen är jättesöt. Ja. Tänk om det är den Mario-solen som jagar. Uh-huh. Kom igen, kom igen, kom igen, kom igen, kom igen! Åh! Vasa hoppet avklart! Han kommer här. Hon. Den, hen. Ja, hen. Henrik. Hendrik. Åh! Fan vad omoget spel. Bajs. Den som skåpar. Vad är det? Gul. Gul. Oj. Gul. Va? En stack. Vad fan, hur svårt kan det vara att kasta bajs? Röd. Nej men för helvete. Johan, fixa din mus. Fan vad den här mössan kliar, Johan. Vill du byta möss? Ja. Det sägs att det spökar hemma hos Isabel. Nu tog de en bit. Andra, vänster, vänster, höger, höger, höger. Ta den upp, neråt. Du kan ta den till höger. Jag har ingen aning vad den ska vara. Är det riktiga busspöken? Ja, det är det. Har de licens för det? Ja, när jag dör ska jag spöka och det enda jag ska göra är att äta upp bitar från pussel. Är det en sån varvulva? En varvulva? Ja. Det är som sänka bulle, fast med hus. Fan, vilket destruktivt spel. Nej. Det var morfars hus. Ja. Nu har du sabbat till hans jul. Om vi klickar snabbare så vinner vi säkert. Eftersom det är turbaserat. Okej, jag litar på det. Ja! Ja! Ola fixade. Det tog inte alls tid eller så. Lyssna på Karin och klicka på den sak du tror hon beskriver. Vem fan är Karin? Största av sakerna på bordet. Jävla intelligenset. Vill du kolla? Vill du testa? Ja, jag kan prova. Ska vi se om Ola är intelligent? Leta efter en sak som man kan kasta med. Man kan kasta med alla grejerna då. Oh fuck. Jag ska pissa på honom. Är det mellanslag man gör med? Helvete vad han snarkar. Vad tror du han drömmer om, Johan? Tror han drömmer om Kasper? Ja. Det är därför man inte får väcka honom. Eller ja, man kan ju väcka honom, men det är på egen risk. Ja. Var hoppar man? Vilken knapp hoppar man med? Ja, det tror jag inte du kan. Dåligt spel. Åh, oh, men detta är ju skitkul. Det är typ Bowman. Bowman, ja, precis. Det trodde han själv. Han skickar den hela tiden. Ja. Vad fan är det med honom? Oj då! Han gillar alltså att kasta vita grejer i ansiktet på barn. Nu gör jag det. Nu ja, gör jag det. Nu dör han. Nu gör jag det. Ja. Oh! Rätt i ansiktet. Ryttarna så att kulan träffar kejsaren utan att trilla i hålen. Ja, nu blir jag alldeles till mig. Han snackar om hål och kulor och... Och träkukar. Oh, nej, det kanske inte så. Stora luckan. Vill ha äran att öppna den? Du får äran att trycka på knappen. Är det den här knappen? Ja. Jag skulle ha tryckt på avstängningsknappen på datorn. Åh nej, nu kommer säkert Håkan in. Håkan bråkar nu. Det är julafton. Men vi saknar mat på bordet. Oh, det är ju samma spel som... Fan vad lat. Köp din egen mat, gubbjävel. Vi måste rädda prinsessan. Jag undrar om det är någon som kollar på Game Time och typ har byxorna ner och drar den samtidigt. Jag undrar. Om du har slår det. Slår bara dem att Montefianten gör det. Ja, men far. Nej. Ja! Hej, vad det mycket god mat. Ja, det är bara ja, bröd. Ett jävla bröd. Jag tycker att vi faktiskt är klara nu. Ja. Om man, Ronny och Julia var ju julkalender 2000 då. Och detta var då julkalendern 2001. Så jag tror att de bestämde sig att de ville satsa lite mer på spelen. För det här är ju faktiskt ett väldigt bra julkalenderspel.
Ja, till och med vi som är minst 13 år gamla tycker det är roligt. Precis. Nej, men jag tyckte det var ett roligt spel, absolut. Ja, jag tycker det är jävligt bra. Min favorit var det här med att kasta bajs på tomtarna från kamelskärten. Vi har spelat igenom julkalenderspelen för år och tyvärr så kunde vi inte spela Mysteriet på Greveholm, och vi har sett att folk har även önskat Diseroth och Sjömansmöss. Men om intresset fortfarande är kvar till nästa jul så kommer vi se till att spela Diseroth och Sjömansmöss, och vi kommer försöka få igång Mysteriet på Greveholm också. Ja, ni får ha det så bra. God jul på er. Och... God jul. Hoppas ni får många hårda paket av tomten. Ja, hej då på er. Hej. Hej då. Är det slut? Ja, men det är bra. Då drar vi härifrån, grabbar. God jul. Julen är det bästa som jag vet. Yo, ho, ho, ho. Tomten har en brand new bag som jag ska fylla med massa swag. Julbocken kommer bli så ägd.